Göteve kyrka med långhus, kor och absid tillhör tidig medeltid. Genom att datera några av stockarna i taket så får vi fram att stockarna fälldes år 1092 vilket innebär att stenkyrkan bör ha byggts vid den tiden och är därmed en av de äldsta stenkyrkan vi känner till i Västergötland.